Ja, då är vi vid en av Europas stora floder igen, Ron. Som lugnt snirklar sig genom denna lilla metropol, Arl. Här bodde Van Gogh och målade tavlor när det begav sig. Och här kommer en husbil. Borta har en belgisk husbil slagit läger med sina två hundar. Ja, det är inte bilen som äger hundarna utan det är väl föraren får vi tro. Nej, tillbaka till vårt läger.